Jag ska lösa ekvationen. Jag börjar med att subtrahera 3x på båda sidor. Så Då får jag följande. x i kvadrat minus 3x är lika med 0. Faktoriserar ut ett x så får jag x minus 3 är lika med noll. Och Det här är 0 när någon av faktorerna är 0, alltså när x är lika med 0 eller när x är lika med 3.